Om du har lagt in en omtenta på ett slörning, antingen med uppgiftsverktyget eller med testverktyget, så kommer det att komma med i uppgiftsflödet för samtliga studenter, även de som klarade första tentan. Och det leder ju bara till en massa onödig oro. Men du kan väldigt enkelt ställa in så att omtentan bara visas för de studenter som ska göra omtentan. Här har jag en omtenta. I det här fallet är det testverktyget, men uppgiftsverktyget fungerar precis likadant. Och för att definiera vilka som ska göra omtentan så klickar jag på omtenta. Och sen går jag upp på kugghjulet i omtentan och väljer behörigheter. Och här väljer jag att jag vill markera vilka som bör göra det här testet. Är det en uppgift så står det markera vilka som bör göra den här uppgiften. Och så klickar jag på den. Och sen väljer jag individuella deltagare, inte grupper. Och så markerar jag de studenter som ska göra omtenta. Det var Hanna och Ursula. Och klickar på lägg till. Så att de hamnar på den här sidan. Går ner och väljer spara. Och där var det klart. Jag tar och går tillbaka till omtentan. Nu vill jag ju givetvis kontrollera så att jag är helt säker på att det här har blivit rätt. Och hade det här varit en uppgift så hade jag ju här nere haft en lista över de studenter som förväntas lämna in uppgiften. Och då hade jag sett det direkt. Men i och med att detta är ett test så får jag ta och välja filtrera efter inte inlämnad. Och då får jag upp listan över vilka det är som borde göra det här testet men ännu inte har lämnat in det.